Nu står jag i stadshuset som håller på att byggas. Det här är en process som påbörjades 2015-2016 med en arkitekttävling. Den tävlingen vanns av Henning Larsen som också har byggt UKK, alltså Uppsala konsert och kongress. I det här huset kommer vi sitta 1800 personer. Och det är ett stort projekt, det kostar över 1 miljard. Men om vi tittar på vad kostnaden blir årligen så kommer vi faktiskt få lägre kostnad än vi har haft tidigare. Och det beror ju på att vi nu kan samordna många arbetsplatser i en och samma byggnad. Dessutom så kommer vi få möjlighet att jobba mycket smartare, mycket mer effektivt. Det kommer vara proppat med elektronik och bra lösningar för ett smart och bra arbetssätt. Hej Kalle, du är ansvarig på helheten för det här projektet. Vad kommer huset att innehålla? Huset kommer att innehålla en mängd olika mötesplatser kan man säga. Först och främst så har vi ett kontaktcenter där vi möter kommuninvånarna i första linjens frågor. Vi kommer ha en fullmäktigesal för första gången, en egen fullmäktigesal i kommunens historia. Det kommer finnas annan infrastruktur som restaurang, café och vi kommer också ha ett konferenscenter där vi möter kommuninvånarna. Men vi kommer också ha ett kontor som kommer rymma eller ha en kapacitet för 1800 personer med en god arbetsmiljö förstås. Det är ju lite krav, inte så lite heller, vi har ju krav på så här med hållbarhetsfrågor, alltså att det tas hand på ett bra sätt. Hur har det tagits hand om i det här bygget? Tre aspekter egentligen. Dels har vi de ekologiska, vi har sociala och vi har de ekonomiska och de har hanterats på olika sätt. De ekologiska genom att vi förhåller oss till BREEAM-standard. De ekonomiska genom att vi håller koll på driftkalkyler och investeringskalkyler, hyra förstås. Och sen de sociala som vi då bygger tillsammans för att skapa en trygg och öppen och välkomnande hus. I sådana här byggen, stora byggen, är det alltid risk för att någonting går snett. Har vi några sådana här obehagliga överraskningar i det här projektet? Ja, det har ju dykt upp några stycken, men den som kommer direkt till mitt huvud är när vi började öppna Bjälklagen och hittade en oljefyndighet som vi kunde härleda till tidigare isolering då med kärpapp som helt enkelt löste upp genom åren. Ja, och så det har varit en del miljöaspekter att hantera. Men vi har klarat dem. De har vi klarat. Ja, tack. Det har varit ett jättespännande besök och jag längtar verkligen till att flytta hit. Och det kommer bli ungefär vid hösten 2021.